Ja, alltså vi vaknade i natt av att det forsade in vatten från våra avlopp. Så hela undervåningen vattenfylld. Och kan du beskriva hur det ser ut i huset och runt omkring er? Ja, alltså vi har ju, det är avloppsvatten som ligger i hela undervåningen här. Så det är blandat med papper, vatten och bajs tyvärr. Så det är katastrof. Och du sa att det hände mitt i natten. Vad gjorde du då? Ja, min fru väckte mig. Jag satt ner fötterna i en decimeter vatten. Så jag fick en chock. Jag tänkte, hur tar vi oss vidare ur det här? Och ni ser ju på bilderna. Och Christer, vad tänkte du när du såg allt det här? Ja, som sagt, hur kommer vi vidare? Det kommer att ta tid.